var på stan. Skulle få se vanliga behag. Då kom en fram, ville snacka skit. Jag sa till han, du är inte min favorit. Om att du vill ha en smäll, ja det kan du få, men inget gnäll. Alla som var där. Varför det bidrog till kassatmosfär. Vad gör han var dag? Han är inte snäll. När ska han förstå hur man är rationell? Bust.